För mer än 2000 år sedan sänks en ullmantel ner i det mörka vattnet i en grund sjö uppe på Jerumsberget. I manteln finns 32 hål, skador av ett vasst stickvapen. Vad har hänt? Har mantelns ägare blivit mördad? Eller är den prydligt hopvikta manteln ett offer och stickskadorna en del i en offerritual? Hjortmossen ligger högst uppe på Jerumsberget i Västergötland, mellan Falköping och Tidaholm. När manteln hamnade i vattnet såg allt annorlunda ut. Sannolikt saknades träd på berget. Det som idag är blöt mossmark var då en sjö. Med tiden växte sjön igen och förvandlades till en torvmosse. Långt nere i den syrefattiga torven fanns förutsättningar för ulltyget att bevaras. En junidag år 1920 kom Erik Rydberg och 2 kamrater till den här platsen för att gräva upp torv. De råkade köra ner spaden just där manteln 2000 år tidigare lagts på plats. När vi kommit ett stycke ner så kom vi på ett par stenar som stack upp ur torven. Och när Claesson körde ner spaden vid Sia och Dum kände han någonting sikt som spaden inte ville skära i honom. När vi tagit upp de 2 stenar, de var stora som huvud, såg vi att de legat på en stor flater sten som var fyrkantig. Men inte större än vi kunde lyfta. Och när vi tagit upp den fick vi se manteln som den stora stenen hade legat på. Den såg ut som en hopveken gödselsäck. Erik lät manteln ligga och torka på marken intill mossen. När dagen var slut tog han med den hem. Vi andra tyckte att den kunde få ligga där. För det var ju bara en gammal trase som inte var värd mer än lumpsamlare kunde ge för. Och så fanns det ju en del hål in så att den kunde jag inte gärna sy några byxor och tyckte det. Manteln väckte stor uppmärksamhet och från Stockholm kom experter från Historiska museet. Pollenprover från torven visade på en datering till bronsåldern. Det gjorde manteln till Sveriges äldsta funna klädesplagg. Idag vet vi dock att manteln snarare hör till järnåldern. De mystiska hålen uppmärksammades redan på 1920-talet och en teori om mord och ond bråd död lanserades. Manteln mäter 2,5 x 2 meter och är vävd i hundtandsmönster. Mossmarken hade färgat tyget mörkbrunt, men från början var det naturligt färgat av vit och brun ull. Ullen kommer troligen från mufflonliknande får. Utmärkande för sådana får är att det har mjuk vit bottenull och strävare brunt täckhår. Strontiumanalyser visar att ullen kommer från får som betat i närområdet. Förmodligen har även den som vävde tyget levt där. När manteln undersöktes upptäcktes att det fanns vändande trådar i både varp och inslagsriktning. Det är en ovanlig vävteknik och visar på att manteln har vävts som en rundväv. Idag vet vi principen för vävandet, men vi vet inte exakt hur vävstolen såg ut. En kol-14-analys visar att manteln är tillverkad mellan år 300 och 100 f.Kr. Därmed är Jerumsmanteln Sveriges äldsta bevarade textilfynd. Är manteln ett bevis på ett 2000 år gammalt mord? Sammanlagt finns 32 hål i tyget. De har förmodligen orsakats av ett stickvapen som en kniv eller dolk. Statens kriminaltekniska laboratorium har undersökt manteln och bekräftar att hålen skulle kunna ha orsakats av 5 dödliga hugg i bröst, mage, rygg och hals. Inga blodspår har hittats och ingen kropp finns. Blev någon dödad på Jerumsberget? Gömde mördarna manteln i mossan? Eller ska vi istället tänka oss att manteln är ett offer där hålen tillkommit för att medvetet förstöra tyget i den här världen? På ett sådant sätt har andra föremål från samma tid förstörts och sänkts i mossar.
Med sitt läge uppe på berget och milsvid utsikt ger hjortmossen onekligen intrycket av att vara en noga utvald plats.